Ja, men jag tror så här, redan innan vi startade Adlibri så kände man ju att det är så man vill ha det. Och det har ju vi, allt efter tiden har gått så känns det mer och mer uppenbart och mer självklart att det är så. Ja, men jag tror att en drivkraft är att göra någonting som man är stolt över. Vi brukar säga det där, någonting man kan berätta för sin mamma. Sen så tror jag drivkrafter kan variera över tiden. Det är klart att har man inga pengar så är det en väldig drivkraft att tjäna lite pengar. Men sen så om man har lite pengar då kommer det bli mer att bli stolt och göra bra, göra världen bättre. Det finns många drivkrafter. Ja, men det är absolut på kvällarna eller på... Det är absolut inte morgonen i alla fall. Jättemycket, tyvärr. Jag tror att jag använder min mobil alldeles för mycket för att det ska vara bra. Men jag brukar försvara mig inför mina barn med att jag både jobbar och läser nyheter och allt möjligt. Vi pratar mycket om ledarskap och drivkrafter och hur man kan utveckla. Och ja, men det är svåra ämnen. Man känner absolut att man borde bli och jobba på att bli bättre på det.